välkomna till Biostock Studio. Idag har jag med mig Camilla Sandberg som är vd på Myris. Välkommen. Tack så mycket. Och ni har precis släppt er halvårsrapport som visade det bästa resultatet någonsin. Så jag tänker att du får börja med att sammanfatta den här perioden. Absolut, det ska jag göra. Ja, vi har haft ett fantastiskt kvartal. Vi hade en ökning i vår nettoomsättning på över 44% mot samma period i fjol. Och på halvåret har vi ökat omsättningen med nästan 24%. Och det är det bästa första halvår Myris någon gång har haft faktiskt. Så det är oerhört kul. Samtidigt har vi ju haft en förbättring på 11% i resultatet. Och vi har fortfarande en bruttomarginal på 71% som vi är väldigt stolta av. Så totalt så är vi väldigt, väldigt nöjda med det här kvartalet såklart. Skulle också kunna lägga till att det här kvartalet har vi haft det mesta av våra order från USA. De två tidigare kvartalen så har det ligget ganska jämnt mellan Europa och USA, men det här kvartalet har det mesta faktiskt kommit från USA då. Och skulle också vilja tillägga, nu är vi ju ute och reser mycket på, ställer ut på många konferenser och sånt där. Och det är väldigt, väldigt tillfredsställande att se hur Myris nu har blivit ett namn som alla känner till inom vår marknad. Det är väldigt, väldigt få som inte vet vem vi är längre, och det betyder oerhört mycket i vår presentation av vår lösning. Då. Mm. Och precis efter rapporten så kom ju också nyheten om att ni blir ISO-certifierade. Vad kommer det betyda? Så det betyder en hel del på marknadssidan också. I sig själv så är ju ISO 13485 ett kvalitetssystem. Så vi visar nu att vi kan hantera eller att vi är ett riktigt medicintekniskt bolag med det kvalitetsnivå som behövs för det. Men det finns också krav från flera länder där ett bolag måste vara ISO 13485 certifierade för att få sälja instrumentet till en klinisk marknad. Exempel på det är Kina och Mellanöstern. Och detta innebär ju då att vi nu har fått flera marknader som vi kan ta oss an för den kliniska marknaden då. Mm. Och när vi är inne på det här med expansion så tänker jag, om man tittar på den finansiella situationen, finns det utrymme där att fortsätta expandera och ta fram nya analysverktyg, eller hur ser situationen ut? Jo, men vår situation är rätt bra nu. Vi har en stark kassa, vi har en stark försäljningstillväxt. Och vi har ju kontroll på våra kostnader, så det är ju just nu ingen fara för att vi behöver att göra någon kapitalanskaffning i nuläget. Vi kan fokusera på utvecklingen av bolaget. Jag skulle vilja säga så här att vi behöver ju inte, även om vår försäljningstillväxt ökar, så betyder inte det att vi behöver öka organisationen så mycket mer. Vi har kapacitet nu till att kunna hantera en ganska stor ökning i försäljning av instrument och förbrukningsartiklar. Samtidigt så håller vi på med utvecklingen av nästa generations instrument. Och där har vi nu valt, beroende av sån makroekonomiska situationen ser ut, så har vi valt att dra ner tempo lite på det. Vi jobbar självklart på det kontinuerligt, men vi har valt att ta vissa delar och jobba lite långsammare med det, nettop för det är viktigt för oss att fortsätta trenden med rörelseresultatet, att vi kan nå ett positivt kassaflöde också. Så detta är en balans vi jobbar med hela tiden. Mm. Mm. Och det är ju svårt som du säger med det makroekonomiska läget, men jag tänker ändå att jag måste fråga, vad kan vi förvänta oss här det kommande året från Myris? Full fart framåt. Vi fortsätter trenden med försäljningstillväxt. Vi ska förbättra rörelseresultatet ännu mer, och samtidigt så ska vi passa på, vi fortsätter utvecklingen i den takt vi känner att vi har råd med. Och så kan jag ju till exempel också nämna att i och med att vi ser en så pass stor ökning i efterfrågan från USA nu, så är liksom läget för oss också, vi har precis börjat att titta på
hur kan vi hur vi ska lägga upp löpet långsiktigt med om vi ska jobba med partner i USA eller om vi ska utveckla egen organisationen. Men detta är ju en process som kommer att ta lite tid, men det är viktigt att komma igång med den nu i och med att vi känner att vi har sett startskottet på den stora ökningen i USA. Ja, men vi får fortsätta följa det här framöver helt enkelt. Tack så jättemycket för att du kom. Tack ska du ha.